Ja, nu står vi igen framför Matti Järvi ishall och det är omklädningsrum som är tämligen nyuppfört. Jag har två gamla byggnader tidigare. Så det röda vart det står Matti Järvi ishall är ju helt nytt. Inrymme idag, duschar, ledningsrum. Vi har sex stycken omklädningsrum. Bara vi har vikt två stycken till allmänheten. De som ligger på den högra sidan här. Och vill man ha mer information om det här så tar man kontakt med Anders Burman på Tekniska Verken. De som är vikta för allmänheten är ju till för att nyttjas för skidåkare, löpare, sådana som åker skridskor på utebana här eller gör andra utaktiviteter. Vi kan gå in och titta här så ser vi hur det ser ut. Här har vi dessutom här på vägen ett nyuppfört Wolfsberg av Anders Skoglind. Till att kommunen avsätter 1% av kontrakten till den här typen av konstverk. Till alla nybyggnationer och ombyggnationer till ett visst belopp. Och här till höger, om vi går in och tittar, så har vi gått till fönn. Det är ganska rejält av områden med duschar och egentligen ser alla omklädningsrummen ut likadana, även de för hockey. Nu har det ekat lite grann så att vi kommer att sätta ljudabsorbenter i taket på de här så småningom.